på väg mot Skebrofjället och vi fick ta en liten paus här. Gick på ett fint hjortronställe. Håller upp påsen. Härligt. Ska vidare sen till Röse. Sex Riksröse. Fin dag. Lite varmt. Lite disigt har blivit. Och helt klart i morse. Men härligt med de mogna hjortronen. Nu har vi gått över. Plockat det mesta. Och här är ju flera som är mogna som vi inte har plockat än.